Men nu ska ni få se en bild på Malin. Så här såg hon ut när hon tog kontakt med Micke och bad om hjälp. De träffades på ett bröllop. Och här väger Malin 94 kilo. 6 månader senare så sitter hon här hos mig. Välkommen hit. Tack. Jag känner inte igen dig där ute när jag skulle hälsa på dig och leta efter dig. Det är inte många som gör det faktiskt. 30 kilo lättare är du. 32 faktiskt, exakt 32 idag. 32 kilo idag. Mm. Du, om man går tillbaka bara till det som vi såg nu på bilden. Mm. Du har 2 ganska små barn. Mm. 5 och 3. Hur var ditt liv då? Alltså jag gjorde inte mycket. Jag försökte leka med barnen, men jag orkade inte. Nej. Det var jobbigt, men jag måste. Ville inte kanske gå på badhuset eller gå ut. Och jag trivdes inte alls med mig själv. Nej. Men samtidigt tyckte jag inte att jag var stor heller. Men du tyckte inte själv att du var inte stor? Inte jättestor, men Nej. När jag ser tillbaka idag så ser jag ju liksom att... Och som mest vägde du ännu mer? Ja, jag har vägt över 110. 110 kilo. Mm. Mm. Och då vet jag att du hittade, du hade hört talas tror jag om Micke innan, att han var tränare och tog kontakt med honom på en privat fest på ett bröllop. Ja, en gemensam kompis då, som han också tränar, eller som tränar med honom då. Jag hade pratat med henne innan och frågat så sa hon, men prata med honom och se vad han säger. Mm. Så var det inte mer med det, men så var han där på bröllopet och tänkte jag att jag tar tjuren vid honom. Det var ett stort problem här, för du bor i Köpenhamn. Nej, i Esbjerg. Men i Danmark, ja. Mm. Så att det var ju liksom... I Danmark och Micke befinner sig i Stockholm. Ja. Så börjar ni på distans. Ja. Jättekul, han sa det. Men vi försöker, så ser vi vad som händer. Kan du nu se tillbaka, för nu vet du ju så mycket mer. Vad åt du, kan du nu säga att du åt fel? Ja, gud ja. Vad åt du som... Snabbmat. Snabbmat hela tiden? Ja, och små åt. Mm. Jättemycket. Var du medveten om det? Säkert i bakhuvudet någonstans, men tänkte inte på det så mycket. Jag vet att du började väldigt försiktigt. Det var bara promenader först. Ja, första 2 veckorna, 1 timmes rask promenad. Mm. I stort sett varje dag. Mm. Och inte mycket mer. Och det räckte egentligen, för det tog mycket på krafterna. Mm. Sen var du helt slut när du kom hem. Ja, ja, gud. Och maten då? Vad gjorde du då? Alltså maten var ju jättesvårt. Jag har aldrig varit en frukostmänniska. Men alltså, det gick. Alltså, det var bara att följa det han sa. Och vad var det du började med? Ordentliga frukostar? Ja, havregrynsgröt till frukost. Mm. Och det är det bästa jag gjort. Mm. Det är liksom, jag kan inte sluta. Det är någonting. Hur snabbt såg du att du började tappa i vikt? Det var ju alltså... Efter 2 veckor så kände jag väl lite på kläderna så där, men tänkte att nej, men det är nog lite upp i huvudet så där. Men när vi gjorde första mätningen, första månaden, då var det bara oj. Och sen har du också tränat för dig själv. Men om vi bara tar maten först, så har du hela tiden lagt ut det du har ätit på Instagram så att Micke kunde se. Mm. Var det viktigt? Ja, för att se liksom att jag gör rätt. Är det rätt eller är det något jag tyckte ju i början att men gud, ska jag äta så här lite? Det var så lite. Mm. Men det var inte så lite egentligen, för att jag vart mätt. Och du åt havregrynsgröt och sen mellanmål, lunch, mellanmål, middag? Ja, och det funkar. Och på regelbundna tider. Var det också viktigt? Ja, det sa Micke också. Försök att sätta upp så att du äter ungefär samma tid varje dag. Mm. Sen vet jag att du fick en träningsprogram efter du hade börjat med dina promenader. Mm. Och du ville inte gå på något gym? Nej. Varför då? Jag tycker att det är jobbigt. Det känns som att alla ska titta på en och om man gör rätt eller hur man ser ut. Så jag sa det, mig får du inte till något gym. Steget efter promenaden, vad blev det då? För då gjorde du det hemma istället. Ja, då hade vi så fint väder i Danmark så att det var faktiskt ute. Så att det var promenader och varvat med Tabata faktiskt. Mm. Då får du berätta vad Tabata är då. Det är fysiska, alltså väldigt pulshöjande övningar i korta 30 sekunder, 20 sekunder, vila 10 och upprepade 8 gånger. Mm. Och mellan dem så gick jag raskt i en kvart och sen var det Tabata igen. Mm. Så du gjorde Tabata och så gick du och Tabata och gick. Mm. Gjorde du det utomhus då? Ja. Mm. Och sen så började det hända saker med din kropp? Ja, gud ja. Det rasa kan man säga. Mm. Det försvann. Jag frågade dig nyss innan vi började, när vi satt och pratade. Vad var bäst, vågen eller måttbandet? Måttbandet.
alltså självklart var vågen också bra, men måttbandet såg jag. Jag kunde verkligen se. Jag kommer ihåg när jag för första gången kunde se fötterna. Det var liksom, eller se fötterna kunde, men alltså se verkligen en rak linje neråt. Oj. 30 centimeter runt magen. Det är alltså, du hade 108 runt och sen nu har du nu 79 centimeter. Mm. Och då är det så att du har gått från storlek, vad var det, 44 till 36. 44 till 36. Hur ser ditt liv ut idag? Jag är glad, positiv, älskar att leka med mina barn. Mm. Var ute så mycket som det går. Älskar att träna framförallt. Hur mycket tränar du om dagen ungefär? Ungefär mellan 30 till 60 minuter om dagen. Och det är 6 dagar i veckan. Men det var inte så mycket från början? Nej, nej. Det var några minuter bara? Nej, alltså en timmes promenad var det ju. Okej, en timme började med. Ja, en timme. Men det gick ju inte fort i början. Nej. Men nu går det ju liksom. Hade du slutat om du hade fått för hårt träningsprogram, tror du? Nej, jag tror faktiskt inte det. Utan, alltså för mig var det ju hårt. Eftersom jag inte är en träningsmänniska. Men Micke la upp det på ett sånt sätt att det vart kul. Mm. För när han gjorde det, jag ville inte gå på gym och då hittade han lösningen runt omkring. Som passade dig? Ja. Jag kan tala om det som Stefan Brandt som är läkare, idrottsläkare här berättade för mig. Att han har räknat ut då hur din viktminskning, vad den betyder i intjänade år. Okay. Du har tjänat in 8 år, det vill säga 8 friska år längre i livet. Med alla de hälsoeffekter som det här innebär. Oj. Det är rätt fantastiskt. Ja. Och dessutom har du tjänat 1 miljon kronor. Det är lite svårt att förstå, men i sjukskrivningar och annat som du förmodligen hade drabbats av när du blev lite äldre. Oj. Om du hade vägt så mycket som runt 100 kilo. Så det är ganska häftigt. Ja, gud. Mm. Det är en resa som jag absolut inte ångrar. Nej. För 5 år. Det är fantastiskt. Och du kanske får en sån där platå som man ibland pratar om. Det är du lite inställd på, att det kan bara stanna. Absolut. Men du kanske tycker om det, att det här är precis lagom. Alltså nu är det lagom gällande faktiskt vikt. Och nu är det liksom fokusering på träning och kanske hitta några roliga utmaningar. Jag vet att du har utmanat Micke. Ja. På vad? Vasaloppet. Ja. Han svarat? Ja. Han är med? Ja. Ja, han har sagt ja. Kul. Nästa år. Så får vi se. Mm. Du har en väninna som heter Jeanette som var med här förra året som har blivit väldigt sporrad av vad det som du har gjort. Mm. Och hon tyckte det var så jobbigt att bara säga mycket om vägde. Det fick jag säga. Men hon har också börjat gå ner i vikt. Ja, det är jättekul. Ja. Och jag är så glad. Och hon bor också en bra bit från Stockholm så att hon blir coachad via nätet. Tack för att du kom hit. Tack själv. Lycka till. Ja, tack så jättemycket. Nu ska vi se här, Micke. Du har alltså antagit utmaningen, Vasaloppet. Ja, Vasaloppet. Se fram emot det. Det ska bli jättekul. Ja, det är fantastiskt. Du är själv förvånad över att det har gått som det har gjort. Det 6 månader drygt. Ja, det är så roligt och jag är så glad och stolt att sitta här idag. Mm. Vi har en tjej till, en väninna till Malin som heter Jeanette. Och hon var med oss modigt här förra veckan och många har hört av sig. Jeanette, är du med? Hör du oss? Jag är med. Ja. Mm. Där ser vi dig. Vi skypar med dig just nu. Var befinner du dig? Du bor söderut du också. Ja, jag bor i Eksjö ungefär. Vad är det? 30-32 mil från Stockholm. Mm. Hur har det gått för dig då? För du började kan vi säga 10 februari. Nu ska jag säga din vikt. 123,9 kilo. Det tyckte du var svårt att uttala och du hade redan efter 2 veckor tror jag eller lite till hade du gått ner ganska mycket. Jag hade väldigt bra resultat redan första veckan så jag var nästan lite chockad själv när jag såg det men absolut. Det stod ju lite stilla just den här veckan men jag kämpar på. Vad händer då när det står stilla? Blir du besviken då? För att du var så van vid att det bara rasade av det här ett tag. Nej, Micke har faktiskt förvarnat mig rätt mycket så man var rätt inställd på mentalt att det kommer att vara så. Jag förstår ju att man inte kommer gå ner hur mycket som helst varje vecka. Nej. Och hur mycket väger du idag när du har gått ner, börjat gå ner? Nu idag, eller igår då när jag vägde mig så vägde jag 112,4. Så att, har du satt upp ett mål? Ett mål? Ja. Jag har inte nått direkt men jag vill väl ungefär gå ner 40 kilo till. Mm.
Det är mycket. Och det har vi ju sett här att det går ju om man är så där ut här. Det här att sätta upp mål, är det bra eller ska man vara delmål snarare? Ja, men precis. Jag tycker man ska sätta upp ett mål givetvis, men också sätta upp delmål på vägen så att man har saker som man liksom kan ta på hela tiden. Och jag tycker också att man ska belöna sig när man når de här målen. En massage eller vad som. Man ska belöna sig, fast man behöver inte belöna sig med att stoppa in något i munnen. Nej, precis. Det finns andra sätt. Det finns andra sätt. Uh-huh. Men har man kämpat så bra som de här tjejerna gjort så är man värd belöningarna. Och Jeanette säger att det har stått stilla. Det har inte riktigt stått stilla tycker jag. Hon har gått ner 0,8 kilo den senaste veckan. Och 12 kilo på en månad. Så att, Det är viktigt att se det i ett längre perspektiv. Ska vi titta på lite grafik som vi har tagit fram så får du också förklara. Så där, just det är precis vad du sa alldeles nyss här. Och då blir det en liten platå ibland och då får man inte ge upp för det är rätt naturligt. Va? Ja, precis. Och, alltså, gå ner ett halvt kilo till ett kilo i veckan, det är ju vad man brukar rekommendera. Och, klart att det är kul att göra det snabbare, men kroppen ska hänga med och vi ska må bra hela vägen. Så att, Och det är samma sak där att träning finns, gör både Jeanette och Malin hemma? Eller? Ja, Jeanette går faktiskt lite på gymmet också. Gör hon. För det gäller att det passar den person som ska gå igenom den här resan. Alla passar ju inte att gå på grupp eller gym. Nej, precis. Och det handlar om personlig träning som jag håller på med. Det handlar ju om att faktiskt skräddarsy träningen utifrån kundens situation. Hur många gånger i veckan har du kontakt? Vi pratar varje dag, mer eller mindre. Och väldigt mycket i början. Och sen så försöker jag liksom att jobba med att göra mig obehövd på sikt. Det är det som är målet, att du inte ska behövas. Ja. Du, sen är det ju det här med att hålla vikt också. Tror du att det här lite långsammare sättet skapar vanor som gör att man kan hålla det? Ja, det tror jag. Jag brukar säga att minst 90 dagar ska vi jobba tillsammans. Och det tar den tiden att bryta vanor och bygga vanor och sen kanske det faktiskt tar ännu mer tid att få dem att sitta. Jeanette, det blir lite extra press på dig här för vi följer ju dig här nu. Det kanske är bra med lite press också. Förlåt, vad sa du? Är det bra med lite press? Ja, man känner sig ju mer motiverad om man pushar sig själv lite utöver det extra tror jag. Du var med i TV första gången förra veckan. Har du fått respons? Har folk reagerat på vad du gör? Väldigt positiv. Jag var ju väldigt nervös första när jag gick ut ifrån rummet och skulle in till mina jobbakompisar så var man ganska nervös över att ha pratat vikt. Men det har varit jättepositivt och jag har fått många som vill följa både på Instagram och på Facebook där jag sporrar andra. Det är ju väldigt fascinerande måste jag säga. Vi håller tummarna för dig och följer dig. Tack för att du var med. Ni där hemma, gå in på hemsidan och titta och så kan ni få coaching av Micke faktiskt där och lägga ut era mellanmål och frukost där. Fortsätt med det. Alldeles strax, Josef Fares kommer hit.